När jag jobbar med trä så känns det som att mina händer blir ett med materialet. Det som inspirerar mig är ju hantverkare som höll på för 100 år sedan. Och de hade ju inte alls tillgång till de maskiner och verktyg som vi har idag. En vän beskrev det som att jag skapar förutsättningar för gemenskap. Man skulle kunna säga att när jag bygger ett kök så bygger jag en plats för nya minnen.